är vi ju då i Åsen Höga. Ja. Och tar oss framåt. Och då ska vi alltså ta sikte på, vad heter det nu? Götarp, just det. Så ni kör ju ner, rakt ner från kyrkan där, så det är en lång metersback. Och i slutet på backen eller i, ja det beror på hur man ser det, men ni ska svänga vänster ner mot Götarp i alla fall. Ja, det kan bara vara en orienterare som hittar hit. Det är, nu förstår jag varför ni bor som ni bor. Det är bara öppning. Okej. Okay. Ja, man måste kunna lite därifrån. Jag hittar inte ens hit med hjälp av en GPS, det säger väl allt. Det är ju så att vi är mitt ute i Smålandsskogarna. Så mitt ute man kan komma. Och det är samhället vi tog sikte på som har en kyrka, ett församlingshem och en liten skola. Har ju också en liten bit bort då. Här i Götarp någonstans har ju också en av världens i särklass mest lovande orienterare. Och det är Axel vi ska träffa, om vi hittar. Men det vore ju pinsamt om man inte hittar en orienterare. Då är vi här. Pitt ut i ingenstans, men det finns ju ett fantastiskt fint hus här. Och där tror jag vi... Hej! Tja! Tja, Lena! Där har vi Axel. Oj, oj, oj. Äntligen framme. Ja. Vi fick ta hjälp av din pappa för att komma hit. Ja, det är inte den lättaste vägen. Och jag sa till farsan, man måste nästan vara orienterad för att hitta hit. Ja, lite så är det. Vi är ju en bit ute i buschen nu. Så att, ja. Men, det är fint, men det är bra uppvärmning. Fint här och det är varmt. Och det ska bli väldigt kul att och snacka lite med dig. Men du kanske ska förklara var vi är någonstans. Ja, vi är väl typ ja, i Småland. Ett par kilometer från Gnosjö. Mm. Det är väl den närmsta orten, men ja, ute på landet. Men här är du liksom uppväxt? Det är här jag är uppväxt, ja. Har bott hela livet egentligen i det här huset. Aha. Sen har jag varit, gått på gymnasium i Eksjö. Aha. Under 4 år. Så att, det är, jag tog studenten i somras, så att, nu är jag tillbaka. Men kunde du åka fram och tillbaka? Nej, jag har bott på elevhem där. Ah, okay. Så att, det är idrottsgymnasium. Ja, just det. Så det har varit väldigt... Du har precis gått ut. Precis. Mitt i livet, tror jag. Det är ju inte, det är början på livet. Början på karriären. Ja, ja men det är spännande. Men är det speciellt vi som är stadsmänniskor, eller jag som är? Är det, liksom, är det speciellt att växa upp så här? Vad är fördelarna och vad är nackdelarna? Det är väldigt svårt att säga. Men jag gillar att det är lugnt och skönt. Liksom, ja. Det är det. Fridfullt kan man säga. Mm. Och nackdelarna är att det finns ingen 7-Eleven runt om. Nej, exakt. Det är väl en bit att åka till närmaste. Det är inte så långt. Det kan ju ta 5-10 minuter att åka till någon affär. Men just att man har, ja, det är väldigt lugnt. Och man har väl lite, det är nackdelarna när man var mindre var väl att man hade lite längre att åka till sina närmaste vänner. Liksom, och hänga med kompisarna. Liksom. Mm. Men det funkar ändå. Det var då du satte på dig skon och sprang. Exakt, då fick man springa till kompisarna istället. Ja. Ah, härligt, det ska bli kul att snacka med dig och det ska bli kul att testa på lite. Jag vet inte riktigt vad du har för utmaning. För vi har inte superkoll på vad vi ska göra för någonting. Nej, det håller väl hemligt lite än så länge. Så får vi se vad... Men du ska få testa på lite. Ja. Jag hoppas inte man ska hitta, jag har uselt lokalsinne. Ja, men, och senast jag orienterade var i lumpen, då fick de skicka ut en snudd på en helikopter för att hitta mig. Ja, vi ska testa dina kunskaper lite och så får vi se utifrån det. Ja, det ska bli spännande. Perfekt. Det är min mammas föräldragård liksom. Ja. Så att, jag är inte, men jag är, hon växte upp här med. Så. Och vad finns det, vår liksom närmaste hus och så då? Det närmaste, våra grannar bor ju åt det hållet. Så det är de som bor på andra sidan åken kan man säga. Ja, okay. Det är fint. Jag kan gå in här. Fantastiskt. Så här lite kvar då från oj, här har du ju... studentfirande. Jo, men du har ju dina...
Ja, lite... Diplom och grejer? Ja, lite merit och sånt. Vad är det här, Axel? Det här, har du sparat någonting? Ja, det här var sånt. Jag kanske ska stänga igen här så jag inte blåser. Ja, men det där är från O-ringen. När man var mindre. Ja, okej. Okay. H13, H14, det låter exakt, som att det... Exakt, det var när jag var... Så det är nummerlapp i sista etappen. Så får man en ny nummerlapp till jaktstarten. Ja, ah, okej. Okay. Så då... det är lite, ja, det är lite prestige att få en ny nummerlapp och speciellt om det står nummer 1 på. Såklart. Kan vi gå in här då? Ett svalt och skönt rum. Ja, här var det svalt. Titta, det är det här jag är ute efter. Man måste ju ha en traktor. Exakt. Kan du köra den här? Ja, det är väl inte jag riktigt som kör den. Men du skulle fixa det eller? Ja, jag klarar väl kanske att köra om jag får lite hjälp, men vem jag kör den ibland. Det är väl farsan som kör. Så att, vad har ni den till då? Ja, men vi äger ju liksom marken runt omkring, så det är en skogsgård. Mm. Så ja, men för att dra virke och sånt. Sen blir man ju lite spänd på vad det är för en krans som hänger upp. Det är inte min. Det är nej, farsan. Det står 1980 på. Exakt. Det tar in. Men min farsa är ju skidåkare. Längdåkare. Och han jobbar ju med det. Han är ju längdtränare fortfarande. Jaha. Han jobbar ju med det. Men han har, det är ju inte Vasaloppet han har vunnit väl? Nej, han har inte vunnit Vasaloppet. Han har väl blivit, jag vet inte vad han har blivit som bäst, men det är väl någon tävling som han har vunnit. Han var helt okej. Och där står ju, nu ser jag, det ser ju väldigt proffsigt. Så lite skidor och det här är det, jag tycker det är viktigare med det här då, löpandet. Ja. Som jag står och det är kanske inte det roligaste. Men hur mycket springer man på ett löpband? Eftersom jag tänker på att terräng är ju trots allt ganska viktigt då. Jo, det är det inte är mycket det. Terräng där. Nej, exakt. Men jag skulle ändå säga, alltså jag tränar ju väldigt mycket. Alltså, jag skulle säga att jag tränar nästan mer som en ren löpare. Som, i vissa fall, eller i vissa perioder då. Så jag tränar ju väldigt mycket bara som en löpare. Och ganska mycket flakt och... men dels kuperat också, men ganska mycket grusväg och asfaltsväg och så med. Alltså ren klassisk löpningsfys helt enkelt? Ja, exakt. Mm-hmm. Intervaller. Jag skulle säga att jag tränar mer som en... Man kan ju träna på väldigt olika sätt egentligen. Mm. Man kan ju träna, vissa tränar mer som skidåkare och vissa tränar mer som liksom löpare och friidrottare. Du har någon sorts ledord här va? Ja, det är inte jag, men det är pappa som har satt upp den. För motivera lite. Det finns ju, det känner vi ju till, inte minst tack vare Tove Alexandersson, skidorientering. Också. Exakt. Är det någonting som du kan tänka dig eller? Jag har faktiskt aldrig testat det. Men jag har fått frågan innan och det är många som har sagt att jag kanske borde testa. Men om farsan är skidtränare och gammal skidåkare? Exakt, så det borde ju vara en bra kombination, men det har aldrig blivit av faktiskt. Men jag körde mycket skidor när jag var yngre. Det stod ju länge mellan om jag skulle bli skidåkare eller orienterare. Mm-hmm. Men, så du har det i blodet? Ja, lite åt det hållet i alla fall. Men det har blivit mer och mer orientering. Jag tyckte att det var lite roligare faktiskt. Men det är upp till varen. Härligt. Vad är det här, Axel? Ja, det är lite vitlök. Det är inte jag som... Ska ni, är det inte för att hålla onda andar borta eller är det något som ni odlar? Ja, men det är mamma som odlar detta. Ligger det här på tork eller någonting kanske? Vi får fråga mamma ja, sen. Ja, exakt. Vi får fråga henne sen. Det är inte riktigt mitt expertisområde. Men det är bra om man blir förkyld eller så kan man kanske knappra lite vitlök. Du har ju lite. Jag har ju mitt förråd klart i alla fall. Ja. Jaha. Det var från karta. Får man ha med sig mobilen när man... Ja, egentligen får man väl inte det tror jag. Men vi är inte så noga med det idag. Google Maps tänkte jag. Ja, exakt. Ja, men det kan... Nej, det ska vi inte köra. Men det här ser spännande ut. Herregud. Ja, vi har ju en liten uppvärmningsbana här först som vi ska gå eller
lunka igenom, tänker jag. Mm. Det brukar ju vara så att, liksom, att det är en familjesport. Att man, föräldrarna tar med en och att man liksom kommer in på den vägen. Men ja, i en ja, precis. Eller i tält eller så liksom. En regnig sommarkväll liksom. Men vi är ingen orienteringsfamilj egentligen faktiskt. Så det var min syster som och gick på en nybörjarkurs. Och då fick jag var ju tvungen, jag fick ju hänga med då. Så att jag hade inte så mycket val egentligen. Och, så jag hängde med där. Och så tyckte jag väl det var kul och så fortsatte så på den vägen. Jag började när jag var typ 5 kanske, så då var jag inte, då var jag inte jättebra. Men jag blev väl hyfsat bra. Jag vet inte hur bra 5-åringar är på orientering. Nej, jag tror att det var riktigt dåligt då faktiskt. Men det är inte så konstigt heller. Men sen så försökte man väl, O-ringen har ju alltid varit det största liksom när man var ungdom och så. Så då har jag liksom, jag har ju varit i toppen i min årskull liksom, från kanske 10 års ålder. Yes. Ja, du har ju fått massa grejer här av det. Vad kan du förklara vad det här är för någonting? Ja, då har du egentligen hela utrustningen som vi springer med här. Mm-hmm. Ja, dels kartan då. Ja. Och sen en kompass och sportstudentpinne. Den vi stämplar med. Kommer vi stämpla kontrollen med sen. Du, vad är det här då? Det är som är någon tårt här. Ja, exakt. Sen är det en isgropa. Sen är det ju den här angivelsehållaren då, som vi kommer använda. Mm-hmm. Och det är för att veta var kontrollerna sitter och att man är vid rätt kontroll. Okay. Men det kan vi gå igenom lite mer sen när vi tar fram kartan, det. Kartan har vi. Sen är det så att jag har ju kortbyxor, ser lite halvtöntig ut. Men för att orientera ska ju vara heltäckta, sa du. Ja, egentligen. Jag har ju dratt ner strumporna nu, men egentligen ska de vara uppdragna sen också när vi kommer ut. Och långärmat också? Nej, långärmat behöver vi inte. Nej. Det hade varit... Men varför ska man vara heltäckt? Det för man... Ja, men det är ju från... vad kan det varit? 80-90-talet när det var orienteringsdöden. Ja, ah, just när folk rev sig. Exakt, tvar. Ja. Mm. Och folk rev sig på samma grenar väl och så spreds det på den vägen. Mm. Så för att undvika det. Bra, då ska vi definitivt undvika, tänkte vi. Yes. Ja, men vi börjar väl gå uppåt här. Exakt. Vi ska ta ut grejerna, va? Ja, precis. Ta ut grejerna. Det finns en liten sån här flärp här. Den där, det är ju kompassen, ja. Exakt, kompass. Och då är det, den sätter, det är en tung kompass. Så då sätter du den på, den ska du ha på vänster ja. Då fan då, sådär så, ja. Så sätter jag in tummen där. Så har du den, och då kan, så kan man lägga den på kartan sen också. Så att du lägger den, det är det man använder sen så. Den där isskrapan som jag kallar det för. Det, fan, exakt. Det är liksom för att kunna lägga på kartan. Mm-hmm. Och så ska jag den här gula grejen också. Precis, och den har, brukar jag ha på pekfingret. I alla fall. Precis här. Kanon. Så kan man spänna åt den lite. Nu jäklar är jag riggad. Precis. Kolla. Och sen kan du sätta på den här på armen. Och den här jäklar. Det är lättaste. Men... Här kan jag ha min iPhone och den här. Ja, precis. Det är nästan som en sån, det ser lite ut som en sån när man hade... på armen. Vi vet inte om folk använder det fortfarande. Hur har den med smycken? Ja, det... Det är inte så bra i skogen, men nu är det som det är. Det blir som det är. Så, bra. Precis. Yes. Vi kan väl börja gå upp och så... Jag fattar ingenting. Var är vi någonstans ens? Ja, vi kanske ska börja med det. Ja, tack. Nu är vi i Töllstorpsområdet. Det är väl lite elspår och mountainbikestigar och rullskidbana även här. Okay. Bakom. Men var är vi på kartan nu? Men på kartan, det är väl det viktigaste nu kanske. Mm. Då är vi precis här. Det viktigaste är väl först att passa kartan. Så att du ser ju kompassen här. Okay. Och att norr är, om du håller så är norr, ja det är åt det hållet. Liksom. Uppåt här. Men hur ser jag det? Ja, den röda pilen. Uh-huh. Den pekar alltid mot norr. Mm. Det är, men din pil pekar ju mer åt norr än min. Nej, det vet jag inte. Nej. Om du lägger ner den lite, om du vinklar den lite som... Så. Försöker lägga ner den. Ja, där. Så, ja. Där. Nu pekar de ungefär ut lite. Och det är åt det, norr är ditåt. Mm. Och det är det som är, det är orientering 101, kan man säga. Att, kompassen pekar alltid åt norr och att du ska passa kartan alltid åt norr. Och norr är i det här fallet är ju på kartan då också. Det är, du ser de här meridianerna kallas det. De svarta strecken.
De är åt norr. Så nu har du kartan passad. Och nu är vi är vid startpunkten nu. Du ser den lilla triangeln där. Det är ganska liten skala nu. Så att, får man ha läsglasögon om man springer? Ja, man får bara, vissa springer med lupp kallas det, som en sån här förstoringsglas. Ja, det kan jag förstå. Var pekar bas i sig? Här. Det skulle jag säga den jäveln alltså. Den, du ser den här triangeln. Okej, okay, där. Lila triangeln. Ja, ser jag. Så nu är vi den lila triangeln. Ja. Nu, och sen har vi en liten bana här då. Det här är uppvändningsbana bara. Mm. Men då ska vi ta de här 3 eller 4 kontrollerna. Ska vi försöka. Det ser vi inte. Var är kontrollerna? Det är de här runda ringarna. Det är ringarna, okej. Okay. Exakt. Men jag tycker om att vara i naturen liksom. Jag tycker det är fridfullt och liksom är lite roligt att liksom få liksom komma till nya platser och så. Det är ju en stor del i det liksom att få åka liksom runt i både i Sverige men i världen liksom och springa på olika platser. Det är trevligt. Det är nästan en av de anledningarna. Och det är liksom varför man håller på med det nu med lite är väl så här också att man känner det är ofta de här gångerna där det verkligen är man känner att man verkligen flyter fram och allt stämmer liksom allt man träffar alla kontroller rätt och det är fin terräng och det är då man uppskattar det mest liksom. Målet hela tiden är ju det är ju väldigt tråkigt svar egentligen men att hela tiden bli bättre och utvecklas. Och jag är rätt säker på att om jag gör allt som jag kan liksom så kommer ju VM alltså eller landslagsplatser och liksom medaljer komma på vägen. Det är jag rätt säker på. Mm. Men vi kan börja gå uppåt. Här ska det finnas en kontroll. Men nu här finns det här är uppvärmningsbanan så här finns det ingen kontroll nu. Nej. Än. Okay. Så det här är bara det här är utsatta kontroller. Mm. Men det ska finnas det. Det kommer att komma sen. Så okay. Nu är vi i första kontrollen. Ska vi till nästa? Ja. Då är den... Nu ska vi se var vi startade. Då ska vi... Till tvåan där. Där. Exakt. Och då ska vi försöka... Men hur fan hittar vi den där då? Ja, du ser det är lite gult där nere och du har passat så. Nu ska du åt det här hållet. Ska jag ditåt, ja. Vi ska alltid ditåt alltså. Ja, det beror på vad banan visar. Men nu ska vi hit. Så nu kommer vi till en stigförgrening här. Ja, okej. Okay. Men det ser det är två stigar som går. Och nu är vi ju där. Så nu ska vi ska försöka ta man kan inte välja att ta en stig till höger eller till vänster, vilken tror du är bäst? Till vänster. Yes. Så vi bara börja. Men det är så litet där, jag fattar inte. Nej, skala 1 till 10.000. Ja, hur det sa du. Så det säger mig ändå ingenting liksom. Nej, att det är nej exakt, men jag kanske ska förklara vad det är. Det är ju att en centimeter på kartan här är 100 meter i verkligheten. Aha, okej. Okay. Det kan kunna räkna ut. Och sen ska vi då ska det ju vara här inne till vänster egentligen. Så då ska vi bara följa in här i skogen. Men ska man gå in i skogen? Ja, det är tanken. Här kan det finnas, här finns ju blåbär. Vänta. Ja, det är gott. Mm. Det är väldigt bra blåbärs. Ja, det är fina grejer. Förlåt, jag tar stanna upp lite. Nej, det är... Mm. Här kan det finnas ormar och... Ja, men det är klart. Det är de är skygga så att de slingrar sig iväg. Men liksom mitten av ringen, det är alltid där. Mitten av ringen, okej. Okay. Mitten av ringen är alltid där kontrollen. Det ska du ha högst upp. Ja, men, men nu ser du här. Eller du ser det här att höjdkrona liksom viker sig in som en... Ja. Det är som en kurva. Ja. Ja. Det är ju det som du ser här nu. Så kontrollen, det här är kontrollen liksom. Aha. En sänk. Det här är vad vi kallar en sänka. Men shit, hur kan jag koppla det så litet också? Ja. Men då ska vi till nästa. Precis. Så då ska vi rakt över. Så nu kan ni passa och försöka liksom det är lätt eller om du håller försök hur jag ska visa. Men om du har haft en kontroll nu då så du har haft det så här och så försöker du passa så. Ska du då till nästa. Då lägger du om den så och så passar du igen. Så det är så man gör kompassgång liksom. Mm, okej, då gör man så. Precis. Och så ska du ju då passa kartan så, också. Exakt. Så då visar du, då ska du springa bara längs med pilen egentligen. Då ska vi hit. Exakt. Exakt. Så bara följa, det är det som är. Då är det bara att följa liksom. Upp genom skogen. Här, Tobbe. Men springer ni i sånt här?
Väljer ni inte andra vägar? Ni måste springa i det här ju. Ja, ja. Det här är fint att springa i. Ja. Är det sant? Det här är väldigt fint att springa i. Det här är ju blåbärsris bara och lite... En jävla stock och allting. Det här måste vara lätt att bara stå på och snava på någonting. Ja, att man ramlar. Det händer ganska ofta att man snubblar eller så. Det kan hända. Speciellt om det är lite tuffare. Liksom. Ibland kan det vara väldigt stenigt i botten. Ja. Det kan ju nästan vara lite farligt eller så här, om man springer fort då liksom. Ja. Det gör ju inte vi nu, är vi ute och promenerar som nu två pensionärer. Promenerar vi. Men det kan ju vara väldigt svårt faktiskt. Ser du att det kommer ut i den här stigen nu då? Ja, men det är så litet! Ja, men det kommer det... Är det en orangea stig? Orangea? Eller vad är det som går där då? Men nu är vi, det är långt ner. Alltså ja. Vi har bara gått 100. Du får tänka att vi har gått kanske 100 meter nu, så det har gått en centimeter fram på kartan ungefär. Jag är helt väck. Det är otroligt små detaljer. Nu är vi nära den. Du ska se, i ringen också så är det en svart prick. Ja. Och det är en sten. Så du ska få kolla om du... Du ska ju neråt lite till höger också. Så ska du ha en sänka också. Du där. Exakt. Där är det en sten också. Vilket är stenen? Det där måste... Okej. Okay. Där är kontrollen alltså. Ja. Ja. Okej, okay, då tar vi sikte på nästa då. Yes. Det är den där borta va? Ja, vi får se om vi kanske inte behöver ta den. Vi kan Nej, vi skiter i den. Gå till målet och så får vi köra utmaningen sen kanske. Det gör vi. Så här har du då din tävlingsbana. Vanligtvis får man det i tävlingsögonblicket kartan. Ja. Men nu jag tänker att du får kolla lite innan. Mm, tack. Så att du vet vad du har och vad som väntar liksom. Och så har du den här lilla då definitionsangivelsen. Och vad som vilka kontroller du ska ha och var de sitter. Och vad det är för något. Kan du förklara? Jag ska försöka förklara. Du var ju helt förvirrat på. Men du ser de här siffrorna då. Mm. Det är kodsiffror kallar de. Så de står på, om vi går fram lite här. Så det här är ju en startenhet då sen. Men de står ju då står det ju då kanske 116 då, om du kommer till ettan. Mm. Så kommer det stå 116 på de här. Och då ska du stämpla det. Men då kör jag igång då. Yes. Är du med? Jag springer efter dig. Yes. Ja, men då kör vi. Det är bättre att jag springer efter dig än. Första kontrollen fixar. Nu är jag redan helt jäkla vils alltså. Jag tänkte ställa mig på en stubbe här så jag kan se en kontroll. Ah. Jag är helt borta. Alltså. Det är svårt här. Sex minuter ungefär. Får se vad Patrik har. Åkesson. Ja, vi får se. Det är lite tveksamt på att kanske gå ut och hjälpa andra. Om det tar allt för lång tid. Det är det sjukaste någonsin. Det är målet. Jag var så jävla glad när jag såg er.
hittade en kontroll, tror jag. Den andra pep inte. Då måste det varit fel, va? Nej, då borde det varit. Den stod 50 kb på. Det stod inte någon nära på. Ja, ah, okej. Okay. Nej, då är det nog... Det var alltså, okay. Jag var vilse direkt. Vid sjön här. Ja. Den stora sjön är ju det här. Ja, det är exakt. Jag trodde det var det där. Gick efter det hela tiden. Aha. Som en idiot. Ja, det var fruktansvärt svårt. För du ser ju bara massa grönt överallt. Ja. Ja, det är inte lätt. Men det var framförallt var det ju jävligt kul på många olika sätt. Och ett sätt är ju att lära sig hur svårt det är. Ja. Ja, det är inte helt lätt. Nej, det är väldigt svårt. Jag var helt off. Jag följde ju stigar, men jag gick... Fan, jag såg... Hur kunde jag ta fel på den och den? Det fattar jag inte. Det här är en mosse. Så den är inte riktigt... Det är inte en sjö ens? Nej, det är en mosse. Men det är det... Mosse, sjö. Ja. Det är, jag får ju ta på mig lite att jag kan... Nej, nej. Inte ha informerat... Men den lilla dammen där borta, var är det då? Det är ju den här. Aha. Dammen där borta. Ah. Ja. Tack. Bra kämpat. Du, det var inte mycket kämpa. Det var mest förvirring. Men det var ju väldigt givande. Ja. Jesus, vad svårt det är. Jag vände och vred och höll på med den här kompassen. Ja. Hur lång tid tog det för dig? 2 minuter eller? Hade jag runt 6 minuter kanske. Ah. Lite över, det var väl 1,1-1,2 kilometer. Men ni fattar att jag var vilse, va? Ja, vi tänkte att det inte skulle vara helt lätt. Ja, men tack så mycket. Superkul. Tack. En igen. En gång. Tack väl.